till Rostens garage. Ja, ännu mera grejer som vi måste ta tag i. Släpkärra. Besiktningen gick ut för 2-3 veckor sedan. Använder inte jätteofta. Jag ska inte använda nu, men det är alltid bra att få en besiktad då, så att den är klar inför vintern då. Använder inte så mycket på vintern heller då, liksom grejer. Så där, men jag har lite strul med den här. Jag har någon lampa så här som inte lyser. Vi har en elkabel här som har hängt ner i backen. Så det är sönderskrapat, kopparn var framme, det är lagat med eltejp provisoriskt. Det behöver byta ut och löda lite och lägga lite krympslang och lite grejer på. Eventuellt ska vi byta kontakten också. Och största problemet är nog att flaket här, det sitter ju fast med skruv. Och det har alltså kommit in snö och is under skivan som har lyft skivan. Så skruvarna har liksom gått rätt igenom skivan, så skivan ligger inte helt löst, men bitvis så ligger den liksom inte, så sitter inga skruvar, utan den ligger och skallar så här och liksom i. Och det har ingen större betydelse liksom när man kör last på och sånt där, men det är jäkligt tråkigt att titta på saker som inte är som de ska. Liksom. Varje gång man tar kärran så ser man flaket och så tänker man på att det där borde jag ha gjort i ordning på. Nu gör vi ordning på det. Häng med! Här har vi ju den provisoriska ihoptejpningen då, där det är skadat då. Vi får titta hur vi ska göra med det här, om vi ska byta ut kabeln bitvis eller om vi ska göra, vad vi ska göra med det. Ja, vi rycker an tejpen och börjar titta vad vi kan göra. Tanken var lite snabbt att skruva den det här och laga det där. Och så skruva ihop alltihopa. Men de här skruvarna här då är så dåliga så att det blir ingen stjärna kvar när jag skruvar på dem då. Utan vi får klippa alla kablarna. Och sen har jag varit i mitt centralförråd och hämtat en ny kontakt då. Fördelen med att ha för mycket av allt är att det ligger nya saker som blev köpta någon gång. Så att vi flyttar över alla kablar dit. Som steg ett då. Eller ja, flyttar över. Vi klipper av det här, lagar det här och flyttar över och lägger krympslang och grejer på det där sen då. Det ska nog bli bra. Efter att ha tittat lite nogare på det här så ser vi att den här tråden här, det sitter ju någon tunn fibergrej här och så är det som tunna metalltrådar inuti då. Alltså det behövs ju inte grövre i och med att det är ledlampor runt omkring då, så det är. Men det här är ju inte roligt att skarva ihop då. Det är ju 99% fiber kan man säga och nästan ingenting då, så att vi tittar om vi inte ska dra ny kabel istället då hela vägen och byta ut den då liksom grejer till ett, det blir krytt då. Här bak sitter det ju vanliga flatstift ser ni då, och det gör ju då att det blir rätt så enkelt att dra en vanlig kabel till det här då. Det som är ju problemet är ju då positionsljusen framåt som har den här extremt tunna kabeln då. Så där får vi titta på en ny lösning på då. Men vi byter kabel. Ja, det är som alla andra då. Man har en bil som står på lyften hela tiden och ligger på en rullbräda. Med pallbockar under då. Som förut då.
Jag har inte riktigt tänkt så det skulle bli, men ja, nu är det ju så då. När jag började dra ur kabeln så upptäckte jag att någon har gjort en vibbla här. Alltså att lagt till en bit kabel här då. Kan man säga, smart gjort. Jag klipper upp den här och drar fram kabeln och ser om jag kan skifta om den och skiter i att byta kabel. Där då. Får vi se om vi får igång det här på det här. Det är ju enklaste sättet då. Ja, då behöver jag inte löda någonting i kabeln utan bara skruva ihop och se om det leder ström då. Det tackar vi för. Så den här gamla kabeln har ju skarvat här. Jag är inte säker på att de här skarvningarna är lödda, utan det kan vara så. Men jag har inte skurit isär dem och tittat då. Utan risken finns att det bara är hoplagda, hoptvinnade då, och sen då grejer. Det är inte jag som har gjort det här, utan det är min sambo, tror jag. Där. Och förmodligen är det liksom en snabb lösning då. Så tanken var ju då att byta kabel. Sen upptäckte vi under här då att kabeln, att det fanns extra metrar då. Eller ja, det fanns väl i alla fall en halv meter extra, kanske 70 cm extra liksom. Det var gott om kabel då. Så det vi gjorde då var ju att skifta om den här kontakten då. Så att nu monterar vi ihop det här och sen så provkör vi då. Där då. Se om det lyser. Ja, vi håller på och mäter just nu då. Jag har en jordklämma där då. Satt på jorden. Sen har jag en vanlig sladd här då. Sitter på plussen. Jag har en hängsäkring emellan här då så vi inte gör någon kortslutning. Och så sätter vi fast den där. Där trycker i den där. Så. Och sen får vi helt enkelt gå och titta nu då, om det lyser. Blinkar sen på vänster bak då. Och det gör det. Så det är liksom lösningen man får göra när man sitter själv här ute i garaget då. Om man sambo med här ute, då kan man ju ta hjälp. Ja, men det där ska vara bakljus då. Ja, så in där och så provar vi. Man är lite avundsjuk på Diesel-Linus och hans jättelåda där man kan testa såna här kontakter och grejer då. Men jag har inte fått fram. Någon gång ska jag väl bygga en sån där låda då, så man kan testa kontakter och bakljus och grejer då. Men inte idag. Idag har vi inte tid med det. Så vi kör vidare här och kollar så att vi får allt att fungera. Så där. Nu har jag haft den skivan och dammsuger rent under skivan och den satt med typ popny, så de har vi brutit den då. Och tanken nu är väl att sätta en självborrande plåtskruv istället då. Så att vi kan plocka den och göra rent om vi skulle behöva. Lite sliten i hörn och sådana grejer, men det får vi leva med. Den är inte så dålig så att det är dags att byta ut den här, i alla fall. Ja. Ja, vi kör vidare och stoppar tillbaka den här. Ja, då står kärran på backen då. Elen är fixad. Nya skruvar runt om. Allt skit som låg på sidan om. Här är dammsuget och borta då. Så, ja, då klarar man sig kanske ett par år till då.
Ja. Då är det bara besiktning utav den här då. Som är kvar då. Ja, hej igen. Den här filmen gjordes ju för typ 2 månader sedan eller något liknande då. Och då sa jag att nu är det bara att åka till besiktningen. Det var ju en liten sanning modifikation. Allt som var ju att jag behövde fixa Volvon, vilket jag trodde skulle vara gjort på någon dag eller 2 där liksom grejer. Jag var ju övertygad om att den var i princip fit for fight då. Sen har det ju liksom dröjat av då liksom grejer. Det har ju stått still och grejer som jag har sett i Volvo-filmen då, S80. Det är ju den enda bil vi har drag på då. Så nu är det ju vinter då. Även om det inte det smälter bort just nu utomhus, så behöver jag ju ha vinterdäck på då. När vi gjorde filmen hade jag ju sommardäck på, för då behövde man inte ha det. Nu är det ju lag på det. Så vi har ett däck vi ska kränga på här då. Och jag antar att ni har sett andra krängedäck över hela YouTube. Så att jag tänkte vi kränger på däcket och slänger in kärran och börjar hissa upp och byta däck då. Så blir det inte så lång randig film på den delen då. Ja, jag kör på så länge. Ja, sådär. Då har vi plockat bort sommardäckarna, satt ut vinterdäckarna och gjort det som jag brukar göra när jag åker in med lite udda grejer och sånt där som jag inte har 100% koll. Ja, men den här står ju ute året runt grejer. Leta reda på chassinumret. Och jag hade för mig att det satt på balkarna som går fram till draget, men det gjorde det inte, utan det satt på sidan då. Men jag får fram chassinumret och jag klarlackade det om det var förra året eller förra året då. Såna här lättviktsläpkärror har lite rykte om sig att chassinumren, de är så tunt inslagna så att minsta lilla liksom så försvinner de i princip då liksom. Och det var han på besiktningen som sa åt mig att det här kommer du få problem med i framtiden, så innan det blir dåligt, för de har bara liksom knackat in små märken så här och gjort siffrorna utav då. Så jag la klarlack över, eller jag tvättade rent alltihop och la klarlack över och liksom grejer. Och det syns jättebra i år då, så att det, ja. Så ja, då är det dags att beställa en besiktningstid nu när jag har en fixad kärra och en bil som jag kan dra skiten med till bilprovningen då. Så vi gör ett försök. Ja, så där. Då har vi varit på bilprovningen då. Och ja, det gick väl bra. Fick inga anmärkningar, men han hade ett par åsikter som han tyckte jag skulle fixa till då. Fram på kärran så sitter det såna här. De lös, men det ska vara reflex i dem också. Och de har ju fått rätt mycket stensprut då, så att det fanns inte så mycket reflex kvar i glaset då, för det var alldeles grått då, men så då tyckte han att det där borde jag fixa till då liksom, för det kommer inte gå igenom nästa besiktning, sa han. Så ja, vi åkte förbi bilfirma och köpte såna här då. Det är några piratgrejer det här då mot de andra. Det är inte samma fabrikat, men det verkar som ungefär samma storlek och samma skruvhål och grejer då liksom, så det är väl, ja. Sen, jag satte ju dit ett däck idag då. Jag hade lite bråttom för att jag var lite ont om tid och jag behövde gå in och sova då. Så jag skulle få lite sömn då liksom för att orka med kvällen då. Så jag hoppade över och balanserade hjulet då. Och när han skulle testa hjullagret så var en del obalans då, kan man säga då. Så att, ja, hjullagret var i alla fall bra. Ja, då. Och jag kör inte så tungt på kärran. Den får ju lasta 500 kilo, men jag kör aldrig över 300 på en dag. Ska jag köra någonting som väger över 300, då hyr jag en kärra. För de här bromslösa kärrorna, de har så dåliga hjullager och grejer. Så, de här ska vi byta. De sitter popnytade, så vi ska borra ur
popnitarna, sätta i nya popnitar eller om det blir skruvar, får se vad vi kommer åt med. Och sen koppla ihop elen då. Och de här var lite lustiga då, för att det är höger och vänster då, och det är olika pris på dem. Det enda som skiljer är ju då att det här hålet sitter i ena kanten eller andra kanten då. Han på tillbehörsaffären fattar inte heller varför det var olika pris på dem för då. Så det slutar med att sambon gnädde till sig några kronor rabatt också då, liksom, för att det stod att de kostade 130 kronor med moms på kartongen. Men de kom fram, kostade den ena 125 plus moms och den andra 160 plus moms då. Men det slutade med att vi gav 250 plus med moms. Så det var 125 kronor med moms då. Och ja, det får det väl vara värt då, liksom, grejer så. De andra har ju hållit i 7 år, så vi hoppas ju att de här håller i 7 år då. Ja, vi kör på med det här får vi se. Där sitter ju de där då. Och då ska ju de här dit istället då. Det här är inte bara skitigt utan det är blästrat. Det går nog säkert att polera det där med autosol och polermaskin sen. Så jag tänkte ska se om jag kan rädda dem där, för att då har jag bara reserv i framtiden då. Jag trodde det var ledbelysning i den här lilla. Men det sitter en sån här glödlampa. Jag hoppas ni får någon fokus på den där. Och sen är det smala kabelskor här. Och de här är ju inte mässingsfärgade utan gröna. Och väldigt ärgade då. Och saltsyra 30%. Och skyddsglasögon när man sysslar med saltsyra. Det kommer jag tjata på varenda gång jag tar fram saltsyran. Vi doppar ner den här i. Och glöter på lite här. Och man kan väl säga som nu. Är man lite förkyld nu då, så rensar det lite i näsan just nu då. För det är en rätt så stickande doft av det här då. Man vill inte gärna ha det på fingrarna då. Så där. Har vi glötit på det där lite då, och man ser redan nu att det börjar bli rent så här då. Ni ser ju vad mycket skit som lossar. Den här ser ni ju att den blir svart då. Och det är ju, ja, då har vi en ny tops där då. Lägger på lite saltsyra då. Här börjar ju nu mässingen komma fram då. Och ja, snoret i näsan börjar också komma fram då. För det är, vi drager hela. Ja. Så. Sen brukar jag köra på lite bräcklinsan då, för jag vill inte ta i det där med fingrarna nu. Fräter det bort oxid på 30 sekunder då är det nog inte så hälsosamt för huden. Och man känner i näsan fortfarande då, ändå är jag bara några droppar då. Ja, jag kör lite bräcklins på det där så får vi se. Ja, nu har vi tvättat av den här och de verkar ju vara, det verkar vara koppar det här då. För ni ser att det var ju kopparrött som kom fram här. Vi ser om vi går och fokusera.
Så där. All den här gröna oxiden är ju helt borta nu då. Jag brukar lägga på lite VD4556 eller någonting sen då, för att det är ju oxiderar vi rätt så fort det här igen sen då, så att det blir lite fetare yta på det då. Ja, så där blev det nu. Jag har smört på lite VD40 där då på kontakterna alltihopa, så att det blir lite fetare yta då. Så nu slår vi ner glaset och gör samma sak på andra sidan. Den är ju lite sämre. Där glaset sitter ju med ett buntband och det här satt ju med sina egna hakar då. Ja, så där blev det till slut. Så det var inte så dåligt ut. Nu kan de väl inte klaga nästa år. Ja. Ja. Jag har balanserat om hjulen också. Det var ett hjul. Hade jag ju bara slängt på däcket förut på filmen då, liksom utan att balansera. Så där visste jag ju att det kunde vara obalanser. Men så upptäckte jag att det andra hjulet hade tappat en balansvikt på insidan. Så att vi fick slå dit en vikt på 40 gram där, och så nu är det noll på bägge då. Ja, det var väl allt från den här filmen då. Så att det blir väl baggen tillbaka nu i framtiden då.